Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt. Car Mechanic Simulator 2021 här på min kanal. Och idag ska vi faktiskt göra en helt ny bil faktiskt. Jag har aldrig gjort denna innan. Ford 429. Vad har vi i 300 small block? Hur många hästar får vi ut i den? Small Ford V8 i alla fall. Den behöver vara här någonstans. Cobra jätten, det är 370. Ja, då är det en 429 vi ska bygga. Jag tror det var en 429 vi ska. Ja, då har vi köpt grejerna i alla fall. Vi ska vi ska börja med att skruva ner bilen i alla fall. Så. Så. Men det var ändå rätt hel för att köpa på skrot auktionen liksom. Så. Så vi ska då i alla fall skruva ner bilen idag. Det saknas nog lite grejer på denna bilen ser jag. Eller lite. Rätt mycket kanske. Bort med dig. Bort med den. Så. Och bort med däcket. Jag har ju, jag minns inte om den hade släppts sist jag vi spelade så var det, om inget annat så har jag då köpt Mustang DLC:n för den är släppt. Den släpptes väl kanske efter vi spelade in sist gång, tror jag. Jag är osäker faktiskt. Men det är i alla fall en Mustang vi håller på att skruva ner här nu. Så vi ska då börja med att riva ner hela bilen. Så. Nej. Jo. Så. Tack. De dämparna alltså ändå okej. Och sen har vi, jag köpte denna plus en till. Den andra står då i, vad heter det? Garaget. Nej, parkeringen heter det. Ändå helt okej. Vi kommer nog faktiskt göra som så, tänker jag. Att vi behåller dem. Så, bort med den. Bort med dig, bort med den. Så nu kan vi inte montera väck mer från detta hållet. Så då får vi hissa upp bilen. Och sen bort med den. Jaha, jag glömde jag skruva väck den bussningen. Ja, den kanske vi ska plocka med. Så, och sen där. Och så, perfekt. Och sen bort med den. Så där. Och sen bort med växellådan. Jaha, där. Jag bara, det går ju inte. Bort med den. Så. Så vi börjar väl att, eller börja. Ja, vi börjar väl med väl att skruva ner allt här. Så kanske vi har glömt att tvätta bilen, ser jag. Finns det några typ body tuning till den här då? Nej,
Det fanns det inte, nej. Men... vi behöver tvätta bilen. Yes. Skickade jag den precis? Det är helt fel ställe. Jajamän. Åh, suck. Så, tar vi utvändet och börjar med. 429 RAM. Så. Nadet. Sen flyttar vi in den dit igen. Och sen tar vi och lyfter ur motorn. Sen går vi då till paketpris. Eller, vadå paket? Den kan vi också sälja. Den. V8M117. Ja, det var nog det mässan där. När man vill sälja dem också. Men de, ja. Perfekt. Och sen plockar vi väck allting. Oj. Så. Så. Sen tar vi och möblerar väck då frontsäte, frontratt, så. Och sen tar vi svetsen och så reparerar vi upp den. Om det nu var någon rost, det vet jag inte. Så. Batteri har vi inget liggandes, nej. Så då, vi kan då börja med att köpa ett batteri. Något mer här? Nej, det är det inte. Inte vad jag vet. Men vi kan... Ja, vi reparerar upp detta. Och sen... Fixa då säte. Perfekt. Sen här hade vi lite vi kunde reparera. Nu reparerade vi... Vänta, det satt inte ens en tank på denna. Så det får vi lösa. Jag tror inte det satt någon fuel tank, vill säga. Så. Och där. Och sen... snart då reparerat upp allt här. Vi ska köpa... Glömde vi nog... Vänta. Reparerade jag precis en växellåda vi inte har någon användning för? Yes, det gjorde vi. Underbart. Så. Perfekt. Och sen då går vi till... Vänta, vi ska kolla. Jag tror inte det ska vara någon typ... nej, det ska inte vara bra. Då kan vi gå över till... interiör. Mus. Yes, vi köper den. Och sen tar vi... två sådana. Yes. Sen ska vi då springa ut i vårt lilla skjul här.
Oj, var det så många sidor? Det trodde jag faktiskt inte. Och så ska den lackeras också. Så idag gör vi väl... Gör vi klart idag? Vet inte. Vi kanske bara uppgraderar detta. Fixa i ordning karossen. Alla karossdelar. Och lackera den kanske? Ja. Och montera in inredningen då. Ja, visst ja, den ska vi också köra. Och ja, jag vet att det inte är de stolarna som egentligen ska sitta, men som jag brukar alltid göra så tar vi någonting jag känner för. Just det var det vi skulle köpa med. Vi ska bara reparera upp det sista här. Så kan vi köpa det. Så då går vi till den. Fuel. Det är den vi ska ha då. Sen går vi hit och så söker vi fuel på den med. Då kommer det bli. Vänta, vad stod det att vi gav? 15? Nej, 12. Nästan 13. Ah, ja. Och då behöver vi i alla fall inte tänka på att vi behöver köpa fuel pumps en tid framöver. Det är då 100 bilar vi kan bygga innan alla pumpar är slut. Ja, det är 15 sidor. Det är inte så farligt att uppgradera. Inte om man jämför med på min andra profil så byggde jag ett par Mustang-motorer. Den nya Mustang-motorn, motorn då. Ford Mustang. Vad är det för årsmodell på den? Vet ej. Men där så byggde jag då 11 motorer typ i ett svep och jag hade typ 270 sidor jag behövde uppgradera. Jag höll på och typ spy på. Så det var det. Då ska vi se. Vi ska ha nya framlykten. Stank där. Vi ska ha nya rutor överlag. Nya lykter. En sån. Den. Den, den och den. Vad hade vi sak och baklysen med ju. Och sen tror jag vi saknar båda dörrarna, båda sidorna. Om jag inte missminner mig. Och det betyder att vi saknar sidospeglarna. Så. Och det gick med det. Nej, har jag glömt köpa de rutorna? Den och den. Så. Oj. Så. Och dit med den. Så. Och sen registrering. Oj. Den behöver vi tydligen också. Rebumpen. Den var totalkass. Den var inte ens användbar. Jo, här hade vi givetvis en sån Mustang-dörr.
liggandes. Ja. Blir som det blir, som sagt. Va? Ska den... Jo, där. Det var bara det att jag såg inte den tröjan. Så. Då ska vi se. Vi ska göra så, vi ska göra så, vi ska göra så. Hoppas de... Nej, det var verkligen fel. Plus så, och sen... Nej, det var faktiskt rätt säte. Det såg fel ut. Så. Kommer man ju åka med komfort i alla fall. Eller, inte komfort, ja. Vi hissar upp den. Monterar i... monterar i tanken. Ändå tank... Eller så har jag. Utan ens minnas det själv att vi monterade väcket. Ja. Vi skickar dig på lackering. Det. Och sen går vi in här. Där. Vi vill nog... Fast vi kör den i... Hur ser den metallica ut? Nej, den ser inte alls. Krom. Nej. Kameleonten. Nej. Matt. Glows. Ja. Sen kollar vi. Vad har vi för... Okej, det är den. Ja. Den svarta kanske passade bättre in än den röda. Eller... Oj. Antingen svart eller vit. Är ju frågan. Nej, vi kör den svarta. Ser bäst ut faktiskt. Så... För, och sen då skickar vi den dit igen. Så. har vi en sån liggandes? Nej. Vi behöver den. Ett batteri har vi. Vänta. Vi glömt att tömma vår inköpslista här med. Så. Vänta, vad har vi? Power steering, brake servo, window. Och då är det. Då ska vi bara gå till rätt affär. Vi ska ha brake server. Vi ska ha den. Vi ska ha kylare. Vad sitter det inte på den? Nej, det verkar inte som det. Det jag tänker på. Jo, där. Så fusebox A. Fusebox A. Base A. Och den. Så. Och då ska vi bara springa ut och uppgradera det vi precis har köpt. Så. Så. Och sen dit med power. Dit med kylan. Dit med den. Dit med säkringsboxen. Det var allt alltså. Yes, så. Men nani, nu då faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort tumme upp klippet. Kommentera. Prenumerera. Så ses vi nästa gång här på min kanal i något helt annat. Så ni får ha så bra så länge. Ja då.